afternoon, gentlemen. Now, we've all heard of the legend of Atlantis. Pure fantasy. Well, that is where you'd be wrong. Handlingen följer en grupp upptäcktsresande som ger sig iväg för att hitta den mystiska och förlorade kontinenten Atlantis. Det här är en animerad Disney-film från 2001 från regissörparet bakom Ringaren i Notre Dame och Skönheten och odjuret med Michael J. Fox och Leonard Nimoy i röstskådissätena. Första jag tänkte på när jag såg klart den här filmen är att det verkligen kan vara en ocean av skillnad i ren kvalitet från Disney-film till Disney-film. Jävlar i. Tänk om Lejonkungen hade börjat efter Simbas exil till exempel. Alltså efter post-Mufasa. Jag tror inte att filmen hade haft samma känslomässiga ankare till Simba om man hade hoppat hela den här familjebiten. Och det är ungefär så det känns när man sätter igång Atlantis. Det är som att det viktigaste har redan hänt, karaktärerna. Och allting som händer efter det där är helt ointressant för tittaren. Så en film med väldigt lite kött på benen, mestadels action och väldigt snyggt ritad liksom. Det är en blandning mellan ritad, tecknad och datorgjort tecknat. Inget man blir mätt och nöjd på. Det är inget jag rekommenderar i alla fall, inte ens för barn. Bu. Tell me, what's a timberman want with being a wiki? The Lighthouse. En hypnotisk och hallucinatorisk berättelse om två isolerade fyrvaktare på en avlägsen mystisk öde ö i New England under 1890-talet. Robert Egger som är regissören, hans förra film The Witch från 2015, det är nog en av mina topp 10 absoluta favoritfilmer alla kategorier. Jag tycker den är så jäkla bra, och även ifall inte den hade varit, eller även ifall inte den har tillräckligt mycket skrämselhopp och snabbt så här tempo för att tilltala mainstream skräckpubliken. Typ som James Wan-filmerna, Conjuring, Annabelle och alla de där. Så tycker jag ändå att The Witch är 100% mer lättillgänglig och enkel och mer mainstream att se på än vad The Lighthouse är. Det vill säga det att Lighthouse kräver lite mer av tittaren för att det är ett väldigt, väldigt långsamt tempo. Kompromisslöst tempo kanske man ska säga. Och det är en mer symbolikdriven och internt fokaliserad berättelse. Surrealistisk är ordet jag letar efter. Om två isolerade fyrvaktare. Eller är det bara en och samma person? Man vet inte riktigt där. Och det spelar ingen roll egentligen. Det är jättemycket så referenser till grekisk mytologi och fallossymboler och latent homosexualitet och isolering är väl teman. Vanligtvis så gillar jag inte alls filmer som lutar sig för mycket på en opålitlig berättare som ursäkt för att smyga in trailervänliga visuella spektakel och skrämselhopp. Men i det här fallet så är själva den här opålitligheten, det är ju poängen med hela filmen, och det är det som driver hela narrativet. Verkligheten förvrängs av huvudkaraktärens Robert Twilight, hans försök till att fly från sitt förflutna till en plats av isolering och väldigt mycket alkohol. Och det är där hans synder liksom manifesterar sig. Så jag ska säga det är en extremt välgjord ljudbild. Bitvis jävligt rolig film också där. Och väldigt, väldigt, väldigt stämningsfylld. Bästa gasfyllda demonstreringen av maktspel jag har sett i en film på väldigt, väldigt länge. Och Willem Dafoes skägg förtjänar en Oscarsnominering bara det. Rekommenderar 100%. Jag tycker väl inte att den är mer underhållande att titta på än The Witch. Men det är också väldigt olika filmer rent tempomässigt. Som sagt, man ska gilla långsamma filmer. Långsamma, abstrakta filmer. Annars kommer du kanske störa dig på The Lighthouse mer ifall du försöker liksom hitta logiken i varje bild, varje scen. Försök inte ens, bara se den. Njut.
Everyone who ever lived here falls victim to some tragedy. Detektiv Hercule Poirot, nu pensionerad, deltar motvilligt i en seans som går fel när en av gästerna mördas. Så vi har A Haunting in Venice, regisserad av Kenneth Branagh, baserat på en berättelse av Agatha Christie. Och Kenneth Branagh är också huvudskådespelaren som spelar Poirot, tidigare regisserat bland annat Mary Shelleys Frankenstein, den med Robert De Niro. Jag var jätteberedd på att ogilla den här filmen 100% efter den förra Döden på Nilen, som jag tyckte var så katastrofalt jävla dålig. Ändå positivt överraskad, måttligt överraskad av den här filmen, i alla fall fram till slutet. Det är en av de få gånger jag skulle säga att en film skulle behöva en extra halvtimme bara för att knyta ihop och landa liksom, utan att det känns påskyndat i slutet. Den tar liksom bara slut helt plötsligt, känns det som. Väldigt, väldigt snyggt filmad. Skulle jag säga att den här filmen är förvånansvärt kreativt filmad. Handlingen är väl måttligt intressant och mysteriet som sker kring, men det är också väldigt, väldigt, väldigt förutsägbart. Dålig landning, drar ner betyget ett steg. Bra cinematografi, heter det så? Dra upp betyget ett steg. Så jag tror inte den kommer tilltala alla, men jag tror som en familjefilm så funkar den. Om man ska se det med barnen till exempel. Då är den tillräckligt spännande men inte för läskig och inte för blodig. Den har element av brutalitet, men det är inget som är överdrivet mycket. Helt okej. Helt okej.